maximaal verplichting gaat dit. Wat ben ik? Ik ben die andere snapte. Det här är Bills och polisen, välkommen till Jacka. Okej, jag är färdig. Jag har mer flashback. Razzle dazzle! Så underväldigande! Hur håller du släggen? Alltså, kan du kolla på det här? Det här står det giftgas på, istället för gasol. Vad är det? Vad hände där? Jag hörde i magen!